Ja, vad var det? Jo, det var jag som ringde förut. Jag hade en trasig vattenpump. Ja, så var det du med folkabussen? Nej, jag har en Saab. Ja, jag tänkte det. Folkabussen luftkylar, tror du? Det finns inga vattenpumpar på dem. Nej. Tänk på det en annan gång. Ja.